tycker den upp själv eller får du jobba på det? Och... Nej, jag tycker det är kul att jobba på det. Hallå! Hallå! Sabarika! Jag åkte vilse i Thailand. Som passar. Är det? Yeah. Nice brownie. Yes. So, yes. Jag vet inte vart tog hon vägen. Nej. Ja, hon är vi funderar på hon är nästan på väg till sommar. Don't you think? Jag vill ha kaffe här då. Det blir ju jättebra. Ja. Grattis. Tack så mycket. Vi kan få två om vi vill. Hej! God jul! God jul! Hej! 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 Jag köpte kvist. Det är det som du käkade nu. Det är det vi köpte, fast lite mindre. Men det finns att jag är lagad med en mångångs typ bara. Snyggt att ha lyckats. Ser ut som typ grejer eller de kan göra det eller? Den var stor också. Nu får det vara. Jag tror det blir babbi mixad.